Hej, hjärtligt välkomna. Det ska bli så roligt att sjunga tillsammans med er. Och vi heter Teaterkören Freda. Jag heter Agnes. Och vi sjunger då Proggsinga lången för full hals. Och vi sätter igång med Bella Ciao med en gång. Och sen så berättar jag mer om progg. Man skrev också om solidariteten med förtryckta folk i Vietnam och Chile bland annat. Och kvinnorörelsen steg fram och där skapades många kampsånger. Det var en levande tid, en engagerande tid, precis som nu. Man skulle sjunga. Ja, det är inga exempel. Jag bara snackar. Vi ska sjunga Vem kan man lita på med Ola Bandola Band. Och det är också en aktuell fråga. Bye.
flaska mjölken nu. Kossorna, kossorna! Rosa, var är du? Vad gör du, Rosa? Vad gör du? Arbeten försvann och månadslönerna blev norm. Och vi kommer få lära oss hur det kunde gå till när en strejk bröt ut. Men för, ja, just det. Så blir det. Tillsammans i trätten, Anna var på med misstänkt.
Aha! Bara. Det låter skitbra. Det låter bra, ja. Ja, verkligen. Okej. Okay. Tack. Det är nämligen så här att vi ska ha en talkörsdemonstration. Och vi tänkte att ni skulle få vara med på den också. Det här står inte i häftet, utan nu får ni bara hänga på här. Vi har nämligen en grupp som står här ungefär i mitten som kommer säga sådär: vi vill ha sex, vi vill ha sex, vi vill ha 6 timmars arbetsdag. Kan ni ta upp handen, ni som ska säga det? Och alla ni som känner någon av dem, kan ni vinka tillbaka? Ja, vad bra! Då ska alla ni som vinkar nu säga det. Okej? Okay? Det är bara hänga på dem. Sen har vi en grupp här borta som kommer säga: vad ska väck Barsebäck? Vad ska in sol och vind? Kan ni vinka, ni som känner dem? Ja, då ska ni säga det då. Ni som känner dem där. Och sen har vi en grupp här borta som ska säga: solidaritet med våra kämpande kamrater. Kan ni vinka? Och så vinkar ni som känner dem. Ja, då ska ni säga solidaritet. Ja, det blir en stor grupp. Sen har vi sist men inte minst en grupp som ska säga: ropen skalla, daghem åt alla. Kan ni vinka? Vilka känner dem? Ja, bra. Och är det så att ni känner flera här i kören, så får ni välja vilken grupp ni vill tillhöra. Om ni inte känner någon, så undrar jag vad ni gör här. Då får ni också välja om ni inte känner någon. Ni är extra välkomna i så fall. Okej! Vi vill ha sex! Vi vill ha sex! Vi vill ha 6 timmars arbetsdag! Vi vill ha sex! Vi vill ha sex! Vi vill ha 6 timmars arbetsdag! Vi vill ha sex! Vi vill ha sex! Vi vill ha 6 timmars arbetsdag! Vi vill ha sex! Vi vill ha sex! Vi vill ha 6 timmars arbetsdag! Solidaritet för våra kämpande kamrater. Solidaritet för våra kämpande kamrater. Solidaritet för våra kämpande kamrater.
att den här befrielsen är nära. Det, den känner vi ju igen. Det är det jag vill säga. Den kommer ifrån musikalen Jösses flickor av Margareta Garbe, Susanne Osten och Gunnar Edander. Det var ett genombrott i musikalisk form i kvinnokampen. Och nu så går vi till sidan 4 och sjunger Keops pyramid av Hulabandulaband. Och den är skriven av Mikael Wiehe med ett klart vänsterbudskap. Yeah.
presentera vår körledare Maria Peters. Våra musikanter på Kahun, Rune Gammarskall. Lars Otto Frick. Och bas Mats Dimming. Gitarr Basse Aronsson. Vi började med de här proglåtarna före pandemin inträffade. Och då hade vi körledaren Nandi Vilenka. Och hon arrangerade flera av de sångerna som vi sjöng nu. Nu ska vi sjunga Agamemnons stora ballad om flykten från sitt hemland. Det är på sidan 9. Det är en låt av Nationalteatern. Jag ändrar lite i texten så att den stämmer in på vår tid. Jag bör vara med här. Den heter Vi håller ut. Och den handlar faktiskt om coronapandemin. Men hallå, Lasse, det är väl ingen progglåt? Men den är väldigt aktuell. Ja, progg är alltid aktuell. Ja, men vad fan, det har hänt lite på 40 år, va? Ja, men Lasse, den finns inte i sånghäftet. Publiken, ni kommer inte att kunna sjunga med. Det här är ju faktiskt en singalongkonsert. Det är väldigt angeläget. Jag är här för att sjunga bra. Du är så jävla proffsig. Du måste se lite utanför. Du är lite tjockskallig. Nej, jo då. Nej! Stopp! Vi
behöver ett stormöte! Oh.
ska sjunga Den ena handen vet vad den andra gör av Råtåget. Den delen känns som Staten Kapitalet. En cover med Ebba Grön. Och efter det så sjunger vi Vilken sida står du på? Av Fria Blodteatern från sången från Ljugarlänken. Men först ska vi sjunga Den ena handen vet vad den andra gör, och det är på sidan 10. Thank you.
del på sidan 10. 12. Det är svårare. Nu ska jag...
kommer.